Quiz me, wop wop wop, quiz me, fuck my life. Vi är tillbaka på det gröna helvetet igen. Ja, ni ser, quizme.se. Där barn skapar sina quiz och det. Ja, vi startar, jag gör en ny del för den andra, det blir inte så bra för att det är 62. Tror jag att jag ska titta. Om jag inte minns. Ja, för det var något fel i förra. Ja, den här ska bli här. Jag ska räkna ut till noll. Kille, tjej. Vad? Och så tjej, kill. Jaha, man kan inte välja. Kunde trycka, jag bara tänkte, vad får man det med det? Kille. Gillar du världen? Nej, jag avskyr barn. Nej, jag avskyr barn. Vilket slags mat äter du? Vegetariskt, veganskt, kött. Ja. Kokosnöt, kokosnöt. Nej, nej, inga kokosnötter till dig. Vet du vad är kokosnöt? Favoritsnacks. Chips, godis, kakor, bulla. Karameller. Ja, karameller. Nej, godis. Bästa YouTubern. Simon Lucetti. Oj, nu är det något annat. Ja. Gillar du Netflix? Ja, nja, Strange Things for Life? Nej. Jag vet inte. Nej, den, jag vet inte. Favoritfärg? Svart. 13 till 15. Nej, du som är ute, jag är inte 13 till 15, jag är 20 år. Jag är lite mer än det. Jag är 5, 8 år äldre än 13 och 15. Jag är 5 år äldre än 15. Och så 8 år äldre än 13. Så det här var fel. Du hade fel som utskissman. Ursäkta för det. Du hade totalt fel. Inte så mycket fel, men rätt långt ifrån. Ja. Vi har inte tonåring med. Nej, då får jag tacka för er som tittar på denna videon. Säger jag gilla och kommentera. Prenumerera, sätt på ringklockan och dela. Missa ni säger jag. Ha det bra. Hej då.